2, 1, game on! Framför dig! Han är ute! Väck honom! Jag tänker... Fienden retirerar upp i skogen! Omladdning! Dominion, rakt fram. Är det någon där? Ja. Rakt fram. Bakom trädet där. Här gick jag uppåt. Vi fick honom. Bra skjutet. Skjut upp på hela honom. Vart är han? Vänta två sekunder. All right, bro. Rakt ovanför oss! Två vid stocken! Uppfattat, rikta in mig på träskullen. Gör så, jag tänker det hela tiden. Lämna laddan full när du är klar med den. Jag kommer också behöva den, jag har typ ett halvt mag kvar nu så. All! Yeah!